Det där skrev min hustru Karin åt mig i den bok som vi har gett ut för att försöka berätta lite om hur diabetes är. Ni är ju väldigt många här inne som kan betydligt mycket mer om diabetes än vad jag kan, men jag är ändå bäst i världen på min egen sjukdom. Och jag vill inte stå där inne i tältet själv, utan jag vill ha hjälp. Och det är det vi ska prata om idag. Och jag är glad över att få stå här och leda den här eftermiddagen av de här två företagen, One2 Analytics och Beat Diabetes, där jag är med i styrelsen. Vi har massor med bra punkter och massor med bra talare. Och ni märker att jag redan nu börjar bli torr i munnen, så att jag ska lämna över till den första alldeles strax. Han är professorsöverläkare vid Uppsala universitet och Akademiska sjukhuset samt medgrundare till One2 Analytics. Rubriken på det här föredraget är Framtidsutsikter, hur AI kan förbättra vardagen för personer med diabetes, alltså mig. I de här rollerna som han har så arbetar han för att skapa möjligheter för individer med diabetes att enklare hantera sin sjukdom med ny teknik och med AI. Och även för att vi ska slippa den här sjukdomen i framtiden. Väldigt fint att ha smålänningen Per-Ola Karlsson på besök lite senare. För innan Per-Ola kliver upp så ska en annan av medgrundarna få ta scenen i anspråk. Och han har ett stort intresse av hur man kan identifiera nya behandlingar och hur man med hjälp av AI och teknik kan förbättra behandlingen av diabetes. Daniel Espes är läkare, diabetesforskare och medgrundare till One2 Analytics. Hans rubrik är Den globala utmaningen i diabetesvården. Välkommen Daniel. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Och kom fram till efter vi hade printat det här att det finns mer än en, så det blir de globala utmaningarna inom diabetesvården. Men innan vi hoppar in på det så tänker jag vi sätter liksom scenen här först. Vad är egentligen diabetes? Och diabetes är en familj av sjukdomar. Det finns massor av olika former av diabetes. Det alla har gemensamt är att man har ett förhöjt blodsocker. De två vanligaste formerna av diabetes det är typ 1-diabetes och typ 2-diabetes. Men mekanismen bakom varför man får högt blodsocker är egentligen helt annorlunda. Och vid typ 1-diabetes, som är en så kallad autoimmun sjukdom, så sker en destruktion av kroppens insulinproducerande celler som vi kallar för betaceller, vilket då medför att man har förlorat förmågan att bilda insulin. Och insulin är ett livsviktigt hormon och det betyder att man är beroende av den här insulinbehandlingen som man kan ta som sprutor eller få levererat via en pump. Både för att reglera blodsockret men också för sin överlevnad som Peter nämnde. Typ 2-diabetes å andra sidan, det är en sjukdom som präglas av det som kallas för insulinresistens. Så kroppens övriga organ och celler svarar inte lika effektivt på det insulin som bildas. Så då ökar kravet på betacellerna, de cellerna som bildar insulin. Så de måste bilda mer och mer insulin, vilket leder till en betacellsdysfunktion och senare också en betacellsdöd på grund av stress. Så för typ 2-diabetes finns det en uppsjö av olika behandlingar. Det finns en rad olika läkemedel som kan tas som tablett, som kan ges som injektion, men man kan också använda insulinbehandling. Det som dock är gemensamt för alla diabetesformer är att det är centralt att mäta sitt blodsocker. Och det kan man göra antingen på det gamla hederliga sättet, sticka sig i fingret, ta ett mätvärde som speglar vad blodsockret är just då. Eller så kan man använda sig av det som kallas för kontinuerlig glukosmätning. Och det är den här lilla pluppen eller sen som man kan se folk ha på armen. Den mäter då glukosnivåer i underhudsfettet hela tiden, eller i princip en gång i minuten. Här ser vi hur det kan se ut. Snyggt. Och då får man ju en helt annan upplösning. Så tittar man på de här data i efterhand, istället för att vi har något enstaka mätvärde här eller där, som då dessutom bara per automatik hamnar under den vakna delen av dygnet, så får vi en kurva som vi speglar hela dygnet. Som liksom visar hur har det här sett ut senaste tiden. Vad händer när du tränar? Vad händer när du äter? Och så vidare. Så det här är ju en helt annan upplösning. Och är, kan man säga, praxis i Sverige för alla som lever med typ 1-diabetes. Alla erbjuds möjligheten att använda en sån sensor om man har typ 1-diabetes. Har man typ 2-diabetes ser det annorlunda ut. Då är det bara ett fåtal som ges möjligheten att använda sensorer.
Men det är inget som är inbyggt. Sensorerna funkar för alla former av diabetes. Sensorerna funkar oberoende av om man har diabetes. De mäter glukos i underhudsfettet. Så att de skulle vara liksom ett viktigt verktyg för alla och generera otroligt mycket data. Så det om det. Sen har vi då en hel del globala utmaningar, mer än en. Så det finns dels då ett stort behov av att förbättra behandlingsresultaten. Att fler ska nå behandlingsmålen. Jag skulle vilja hävda att det finns också ett behov av att höja ribban, i alla fall i vår del av världen, för att sätta målen något högre än vad vi har idag. En annan stor utmaning är att diabetes är en sjukdom som ökar väldigt mycket. Det är redan en vanlig sjukdom, men den ökar ännu mer. Dessutom så har vi en ökad komplexitet när vi kommer till behandlingen av diabetes, som är, kan man säga, tveeggat svärd. Det är tack vare att vi har så mycket nya behandlingar, vi har jättemycket ny teknik, men det gör också att det blir mer komplext att hantera det här. Och som grädde på moset då så börjar det tyvärr bli brist på personer som kan göra jobbet. Det är brist på vårdpersonal, det är brist på experter och specialister inom diabetes. Och varför behöver vi förbättra behandlingsresultaten då? Jo, för även om diabetes är en sjukdom man lever med så är det också så att vissa dör av sin diabetes. Och det kan vara till följd av akuta komplikationer, men det vanligaste är att det är till följd av kroniska komplikationer. För om man har förhöjda blodsockervärden så skadar det våra kärl. Ni kan tänka er om ni har spilt ut Coca-Cola över skrivbordet och så är ni för lat för att torka upp det, så är det därför att torka in. Massa socker intorkat på en yta. Och sen glömmer ni bort det nästa dag ni ska på jobbet, så lägger ni papper på det där. Just det, där är det kladdig kola, så tar man bort det, då kommer det där pappret riva sönder. Förenklat kan man säga att det är det glukos eller socker gör i våra kärl också. Kärlen blir klibbiga, vi skadar kärlväggen. Alla organ är beroende av kärl. Så därför så har vi stor risk för att utveckla komplikationer om man har förhöjda blodsockervärden. Och det är det som framförallt då driver den här ganska stora siffran. Att 3,4 miljoner människor dör av diabetes per år. Och den kan nog till och med vara en underskattning. För det finns många som inte känner till att de har diabetes. Så det finns en stor del av världen där registreringen av det här är ganska dåligt. Så det finns ett stort behov av att förbättra behandlingarna, framförallt ur ett globalt perspektiv, men även i Sverige. Vara bättre på att ta tillvara behandlingar som finns att tillgå och använda den teknik vi har på ett effektivt sätt. Sen har vi stora utmaningen nummer 2, som är prevalens, alltså förekomsten av diabetes. Tittar vi ur ett globalt perspektiv så känner vi till att 589 miljoner människor lever med diabetes. Och då räknar vi bara vuxna. Den här siffran kommer öka ännu mer, upp till drygt 850 miljoner på 25 år. Och det här är de kända fallen av diabetes. Uppskattningar säger att det finns lika många som lever med diabetes som inte vet om det. Majoriteten av dem har då typ 2-diabetes eller prediabetes. Så det här kommer vara en jättestor utmaning. Och den löser man liksom inte med en tablett eller ett piller, inte ens om det är GLP-1-analoger. Sen har vi då våra behandlingar som tack och lov har blivit otroligt mycket bättre. Här är en liten kort tidsexposé av vad som har hänt. Och det man kan säga framför allt är att sättet att framställa och leverera insulin har förbättrats avsevärt. Sättet att mäta blodsocker har förbättrats avsevärt. Men för typ 1-follan så att säga så är behandlingen densamma. När man upptäckte insulinet så fick man ganska snabbt Nobelpriset efter det. Redan i det talet sa man insulin is not the cure. Insulin är inte ett botemedel för typ 1-diabetes. Det är symptombehandling som gör att man överlever med typ 1-diabetes. Så vi behöver fortfarande nya behandlingar även om det har skett otroligt stora förbättringar. Men de här förbättringarna leder också till att det blir mycket mer komplext. Det är svårt att hantera modern diabetesvård om man inte jobbar med det på heltid. Det är svårt att leva med typ 1-diabetes om man inte har tid för att hantera sin sjukdom. För det här tar väldigt mycket tid. Även på typ 2-sidan så ser vi en ökad grad av komplexitet. Det här är det förenklade schemat för hur ska man välja läkemedel för en person med typ 2-diabetes. Och det är på gruppnivå. Här tar man ingen hänsyn till individuella egenskaper eller någon sorts personalized medicine. Det här är bara liksom standardschemat. Gå igenom de här punkterna om du ska välja läkemedel för någon med typ 2-diabetes. Lägg där till då att CGM-användning, egentligen också indicerat för typ 2,
Även insulinpumpsbehandling är godkänt för behandling av typ 2, men vi använder det knappt i Sverige. Och det här ska man hantera inom primärvården i första hand. Och sen då slutklämmen. De som ska leverera den här vården börjar bli en bristvara. Det är brist på vårdpersonal generellt, men det är brist på personal inom diabetesvård framför allt i många länder. Här är en karta av USA. Det är inte så att bristen är störst där, men den är bäst kartlagd där. Så redan nu är det många delstater där det är brist på diabetologer. Det är brist på specialister inom diabetesvård. Samtidigt som vi då ökar komplexiteten hela tiden. Så det finns en stor risk för att de här upptäckterna som tas fram med ny teknik och nya behandlingar inte fullt ut implementeras, för vi har inte riktigt personalresurser för det. Så kort sagt kan man säga att det finns väldigt stora utmaningar inom diabetesvården. Sen finns det väldigt stora möjligheter också. Vi har aldrig haft så bra möjligheter som vi har nu för att göra vården bättre. Dels då tack vare all teknik. Den finns ju redan där. Den finns redan på marknaden. Det finns massvis med nya läkemedel. Flertalet läkemedel på gång, både inom typ 1 och typ 2. Men sen har vi ju parallellt utveckling med AI. Diabetesvården är perfekt för att applicera AI-teknologi. Det är en av de få sjukdomarna där vi har så mycket data. De flesta sjukdomar är ganska statiska. Man mäter en grej, sätter in en behandling, det är 100 mg på morgonen eller 50 mg på kvällen och that's it. Det är få sjukdomar där vi lägger på individen, du ska styra doseringen och det vill vi att du gör med minutupplösning. Men så funkar det inom diabetes. Så vi har jättemycket data att tillgå. Problemet är att vi har inte möjlighet att tolka den, men det kan AI lösa. AI kan lösa många av de här utmaningarna åt oss om vi använder den på rätt sätt. Men den kommer inte göra det per automatik och den kommer absolut inte göra det utan något motstånd. Så det kommer krävas stora insatser från internationella organ, patientföreningar, myndigheter. Förstås kommer det ställa stora krav på hur de här certifieras och det regulatoriska regelverket. Både för att produkterna ska vara säkra, men jag ser också omvänt. Vi kommer behöva ställa krav på de som styr regelverken. För regelverken måste hänga med tekniken om vi ska ha någon chans att använda den. Och det kommer vi fokusera på under resten av presentationen.